Hej! Jag heter Johan Rue, jag är 29 år gammal och det här är fiskeprogrammet Fina Fisken. Vi ska ut på ett par riktigt fina fisken. Under 10 program ska ni få hänga med mig på en massa spännande fiske. Det blir gäddfiske, abborrfiske, havsöringsfiske, allt roligt. Vi ska ta fina fiskar på Fina Fisken. Idag är det avsnittet Flams och Trams med Johan och Jojje. Det här är Jojje. Hej. Hej. Jojje är min ständiga fiskebroder. Han är resultatet av en kontaktannons på Fiskesnack på nätet. Det var så det började en gång i tiden. Och sen dess så har vi fiskat sida vid sida och tagit många fina gäddor. Idag ska vi lura upp en riktig ordentlig gädda hade vi tänkt. Och vi ska ta en titt på lite olika fisketekniker. Jojje fiskar jerkbait för stunden. Oj, oj, oj. En gadda jag är. Den pangar på dig helt där. Jäklar den där. Ja, vad trevligt. Spännande. Tänk att vi kan börja så här då. Med en fin gadda. Det ser ut att vara en fyra i alla fall. Jag vet inte, vi får se. Oj, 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 oj. Det är roligt. Har vi ingen försiktigt hugg det där inte? Nej, den tog hårt gjorde den. Hjälper du till eller? Ja, jag hjälper till. Vad duktig du var med mothugget där bara. Tack. Smaxar bara. Åh, hon är fet alltså. Oj, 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 oj. Ja. Tack Johan. Grattis Jojje. Vilken start. Varmt välkomna. Vi har börjat Fina Fisken. Nu ska de upp. Nu ska de upp. En fantastisk fin gädda som jag lugnar lite grann med att hålla för ögonen. Ja. Oj, nu är det stort på gång. Oj, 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 oj. Helt galen. Vi får ta det här snacket om gälgreppet sen tror jag. Oh. Jag releasar den här. Nej, den var inte så stor, den var helt galen tror jag. Den går sida, mycket sida. Ja, den är inte. Ja, den är inte så. Väldigt aktiva fiskar här då. Så, det blev en quick release. Ibland är det lättare att kroka av lite snabbt i vattnet. Då behöver man inte pilla på varenda fisk. Härligt Jojje, två snabba fiskar. Du är giftig! Bra start! Het kille! Åh vad roligt! Nu måste jag börja fiska. Ta en till nu så kan jag visa gälgreppet. Jerkfiske fiskas med en multirulle som man drar som en taktpinne. Man cirkulerar rullen runt den fasta handen på det här viset och på det sättet hämtar man hem lina. Och sen så pekar man så här med en taktpinne. Och då viker betet sida till sida och visar mycket buk. Och ser allmänt ut som en skadad fisk. Och då kan det finnas anledning att tro att det är extra bra för att fiska gädda. Nu tar vi en. Här satt han. Vilken fart det är på dem. Varför är det sån fart? Jag vet inte. Kul är det i alla fall. Ja, det är riktigt roligt. Ja, de verkar gilla det ättriga betet. Alltså, litet sådär. Bete på sjunkande temperatur är ingen dum idé. Nej, snabbt fiska. Det här är visserligen också ett mindre bete, fast det är det inte. Det är ett större bete. Men vi ska se. Ja. Vad är det här man tror? Jag simmar mot båten. Det kan vara vad som helst, Johan. Ja, det är stort. Nej. Jag trodde att det kunde vara det. Det kunde vara det också. Ja. Tar du den eller? Ja, jag landar den här. Jag ska bara veva in busten. Vad de kör! Ja, han är ute och åker med dig, Jojje. Tror du? Ja. Tror att han är jävla öring eller något. Då kommer jag här, Jojje. Ja. Är du klar nu verkligen? Det är samma jädda. Ja, är det? Det är tredje gången jag tar den här nu. Är det sant? Ja, det är sant. På tre olika ställen. Ja,
Tack Johan. Varsågod. Det här är gälgreppet som jag använder mig av. En liten matta här för att skydda fisken. Om man för in två fingrar på det här viset, in här, så klarar man gäddans tänder. Men små gäddor är lätta att skära sig på. Större gäddor lättare med gälgrepp. Och så får man ge stöd för buken när man håller upp fisken. Oj, jag gör den här värsta leksmällen. Den har fått det är därför jag känner igen den. Ska vi ta den en gång till nu då? Ja, kan jag få ta den? Ja, men det kommer ju. Jag tar de stora. Får den simma tillbaka. Oj, oj. Men ta bort den där. Det är farligt med krokar. Jag ville fånga den igen. Kolla. Oh, det är så kul! Nu måste jag ta en, Jojje. Ja, det kommer. Det är bra med småbeten, säger jag. Så har jag på inte ett småbete själv. En till! Jag är blott statist i det här programmet, Jojje. Oh, jäklar, de drar så jäkla hårt. Jag kan stå här och landa fisk åt dig, Jojje. Ja, är du tar den också, eller? Va? Ja, de är helt galna. De är helt galna. Så här var det länge som man såg dem. Jag undrar vad de har käkat egentligen. Kryptonit. Simmar upp och ner också. Det är lite special. Oj, oj, oj. Var ju lite mage. Fantastisk fisk, Jojje. Tänk att du kan så mycket. Ja. Hur många gäddor har du nu idag här? Jag vet inte. Fem, eller? Fem. Ja, förlåt, jag hängde upp ditt bete där åt dig då. Den är nog en bit över fem. Ja, det är sant. Så att det är inget rekord för en stor fiskare som Jojje, men... Det är kul. Det är riktigt kul ändå. Jädda, vilken fisk det är alltså. Snabbt tillbaka. Det är krut i bitarna. Ja, det är helt oj, oj, oj. Det är, ja. Det kan bli stort snart. Om Jojje fortsätter så här, så är... Så kommer jag aldrig få någon gädda. Oh, det kommer Johan, du tar tian sen tror jag. Är du sugen på en kopp kaffe? Nej. Nej, nej, nej. Vi förflyttar oss under förmiddagen och provar nya vikar och vasskanter. Gäddan är alltid lätt att hitta mot vassen och oftast är den lättast att hitta där runt sommaren. Runt sommaren så finns det nämligen gott om betesfisk i vassen och det tycker gäddan om att jaga. Gäddfiske innebär konstant förändring, det vill säga det gäller att hela tiden hitta fläckar där det står fisk och där fisken är intresserad av att äta. Vi gör många förflyttningar och så här tidigt på våren så har inte isen lossat i alla vikar. Och framförallt inte i alla sund emellan vikarna. Det innebär en hel del problem. Ja, då har solen tittat fram lite granna och vinden har dött ut och då slutar det hugga. Ibland kan det vara så att om det är väldigt klart och fint ute och stilla, då får inte gädda något tak över huvudet och då blir de lite skyggare. Då får man smyga, köra längre kast och försöka hitta vindkanter där det ändå vattnet krusar sig lite. När det är så här grunt och man fiskar så kan man köra uppåt stilen när man jerkar. Man behöver inte stå och peka neråt med taktpinnen så här som vi har gjort tidigare. Utan man jerkar uppåt för att undvika tången. Speciellt när det är som det är nu då, en halv meter, en meter djup bara. Och som sagt, jerkfisket är att föredra när det är så här riktigt, riktigt grunt. Märker vi sen att vi inte hittar någon fisk på det här grunda vattnet, då åker vi ut och så letar vi lite på djupkanten. Då kör vi om och då kör vi vanligt spin med haspelrullar och wobblers med lite skedar på så att vi får ner grejerna. Kanske man kommer ner med grejerna på i alla fall 3 meters djup. Och det kanske är där den stora står. Vad tror du, Jojje? Jag vet inte, vi får se när vi kommer ner här. Såg jag en gädda mitt ute på år, men just det. Det är väldigt segt. Nu driftar vi med båten. Ibland ankrar man och ibland driftar man. Just nu så vill vi täcka mycket vatten när vi fiskar. Så därför så har vi tagit upp draggen. Oj! Oj. Ta den igen, Johan. Hugg igen då.
Det var väldigt då. Ja, det är en fin vindkant. Det blåser upp mot den här kanten och det är dessutom södervänd. Det betyder att den har mycket sol. Den värmer vattnet i kanten ganska bra. Vinden gör att det trycker in dels mat, partiklar i vattnet som både små betesfisk nu, och... Den efter. Oj, där! Titta! Lite finare, eller? Ja. Nej. Ska vi peta i dragen här kanske? Ja, nu har vi hittat fisken. Nu ska vi se om vi kan ta den här gäddan då som var efter där. Den var lite loj. Som sagt, de är skygga alltså i det här vattnet. Se om vi kan få en att ta. Och som sagt så, när vinden ligger på så här inåt kanten så är inte bara mat utan det blir även syresatt. De vikarna som inte har någon vind på sig och speciellt när isen har gått så, där kan det vara väldigt, väldigt syrefattigt. Och det tycker inte gäddan om. Gäddan vill ha syre. Så då fiskar vi med fördel på vindkant. Hej då! Ja, jag kämpar. Härligt. Nej, han gick! Nej! Åh! Det är inte din dag idag, Johan. Det blir fiasko! Shit! Och! Nu då? Jag satt honom! Nej! Johan! Det är bete tänkt sig, men vad är det här? Den är kvar, den tar igen. Finns stopp. Kör! Ta den då! Nej! Johan! Ja, men, jag tar den igen, kolla här nu. Nej, ligg på betet nu, Chompa. Ligg på betet. Att göra spinnstopp är riktigt viktigt. Och vad är ett spinnstopp? Stoppet blir en avvikande rörelse i den så kallade skadade fiskens frammarsch. Och det är ofta på det där stoppet och den avvikande rörelsen som fisken hugger. Det gäller inte bara gädda utan även många andra rovfiskar. Han är efter. Nu tar de. Ja, jag ser den. Det är samma. Åh, vad gör han? Hallå? Ja. Gäddan! Vad är det här? Va? Det vill sig inte då, Johan. Nej, det måste... Det är något fel på mig. Nej, jag ska få en att ta. När det är sådär att man får gäddan som följer efter och tar tre gånger och man missar och sådär va. Tar man ett kast till eller två, händer ingenting, då är det läge att byta bete för att då presenterar man en ny fisk för gäddan. Presentation sa jag. Ja, lite flugfisk. Ja, flugfiskesnack. Ja, men det stämmer ju. Ja. Oj. Det är inte sant. Ja, men det är inte din, Johan. Tror jag. Den har en fläck på överläppen. Ja, jag såg det. Ja. Eller inte. Såg du den kom från sidan? Jag klippte betet. Måste hyra den här nu igen för den är riktigt arg. Lite vad de är längre. Nej. Ja, då får man duscha, även fast man inte vill. Ja, det är kul i alla fall. Hur går det med din då, Johan? Nej. Det blir väl ingen större succé det här. Kör på ett litet suspendingbete. Jag tänkte det var lite lättare för gäddan att svälja. Gäddan är våran snabbaste rovfisk. På en bråkdel av en sekund har den nått sin toppfart.
och med full kraft går den till attack. Den snabba och mycket väl kamouflerade fisken kan vara svår att upptäcka. En tränad sportfiskare kan se förändringarna i vattnet och utnyttja det i sitt fiske. Här är ett bra exempel till vänster i bild. Gäddan plogar upp lite vatten och avslöjar sig när den går till attack. När gäddan exponerar sig på det här viset innan attack, då hinner man göra ett vevstopp. Betet stannar upp och gör en avvikande rörelse. Fisken attackerar ett stillastående bete och vi kan göra ett mothugg och kroka fisken på ett bra sätt. Vi riskerar inte att slita betet ur munnen på fisken för att vi knappt var beredda. Runt många ställen i landet är gäddan och andra rovfiskar så kallade lekfredade från 1 april. Det gäller att du själv har koll på vad som gäller vid ditt vatten. Om det inte finns någon lekfredning så är det upp till dig att ta eget ansvar för ditt eget vatten. Så vi hittar en på skravlet där inne? Ja. Oh, men Johan, för fan, är jag med betet? Oh! Det står med spö uppe bakom. Nu har vi vinnarfisken här, Tjompa. Där satt han! Oh, nej! Han var det på honom. Om du har den efter. Tar den då? Åh, nej! Oj, startmål! Startmål gör jag. Mm. När man driver in i en vik och kastar i en vik så ser man ibland som små moln på botten. Det är ofta gädda som har simmat iväg med rädsla för båten eller någonting annat. Det kan också bli moln av annan fisk. Sutare och brax, ruda, annan vitfisk som gillar att gå längs botten och böka och äta smaskiga saker. De lämnar också moln efter sig, men det blir helt andra moln. Ganska mycket större moln också. Man ska undvika då att fokusera med startmålen egentligen, utan meningen är att man ska fånga fisken. Ibland är det inte bara gädda som lurar i vassen. Ibland kan det bli lite konstigt också. Som specimenjoje. Specimenjoje i farten och har fångat en jätteruda. Ja, det är en ruda, va? Ja, det måste vara en ruda. Ja. Det kan inte vara en sutare, va? Det här, nej, det är det inte. Och det här är gäddmat. Så att det är bra att det finns såna här för gäddorna att äta. Det finns ju många såna här här. Vi har ju stött på dem förut. Och ibland så klipper de ju så här skedar och såna saker. Mm. Ja, precis. Små skeldragar. Mm. Nafsar och har sig. Precis. Så att den får gå tillbaka till nära. De ska väl leka nu eller göra något annat roligt. Ja, jag vet inte vad de gör riktigt. Nej, inte mitt område. Pigg var den i alla fall. Predator, jag ju fångar rudor. Oh. Ja, men det är skojigt. Det är ibland roligt med att få se någonting annat ibland. Tips som jag gärna delar med mig om är att fiska våren och hösten när det är kallt i vattnet, för då är det bättre fart på gäddan och de lite större individerna finns där man kan nå dem. Man kan gå från land, man kan fiska båt, fiska kanter och så vidare, och där finns de större gäddorna då på våren för att gå in och värma upp sig inför lek och på hösten för att äta upp sig inför den långa vintern. På sommartiden däremellan då befinner sig gäddan ute på djupt vatten och då är det mycket svårare att fånga dem. Kortfattat. Ja. Det har gått bra för dig idag. Ja, det har blivit några fiskar. Ja. Nu har jag haft mer otur. Ja, jag har haft lite oflyt. Ja. Jag har ju tappat några fiskar också, men det är inte många. Nej. Fästa har ju suttit där. Bra jobbat, Jojje. Tack. Ja, det har varit kanonroligt. Så här kul kan man ha det när man är ute och fiskar gädda. Så här skulle jag vilja ha det varje dag, men så är inte riktigt verkligheten. Vi hoppas att ni där hemma har haft det precis lika roligt som vi hur som helst. Och det är så här vi ska bedriva fina fisken i 9 avsnitt till.
Tack för att ni har tittat. Vi ses igen nästa vecka.